Ja, då är det faktiskt mosket. Eller... Ja, level 10. Masket av American Masket. Och det gäller för E.T. Robot. Första sessionen på svenska. Så, den här videon kommer sen. Warfare liknande spel. Rätt bra. Jag är på att bli tunnan som helvete. Jag gick 2 platoner precis. Jag ska bara ta lite 25 tuller, nånt. Vet inte om jag enkelt använder befäl. Men inte ens A4. Ja, en bra förlust, men... Jag vill bara visa level 1. Ser man på här, marschera om. Lite för enkelt. Bara deras nissar största rekryter. Och så de som har just gått igenom träning. Och de som är professionella. Vi ska göra upp den här trippen. Skicka in en till befäl. Ja, så det var en enkel seger. Efter en enkel förlust. Ja, då slutar vi denna sektion.